Hej du, har vi inte setts förut? Hej du, kan vi talas vid någon minut? Hon vänder sig om, ser förvånad ut och ler. Jag ser en kvinna som var min för länge sedan. Om jag inte räknar fel är det väl 7 år sedan. Hon verkar lycklig att få träffa mig igen. Men jag ser en sorgsen glimt i ögonen. Jag ser. Jag frågar, jobbar du? Nej, sa hon, jag är faktiskt arbetslös. Och jag lär väl inte få något jobb heller. Jag har en stämpel på mig som gör mig helt värdelös. Jag har tillbringat runt 4 år i celler. Jag frågar, vill du inte följa med mig då? Hon sa, nej, jag vill faktiskt inte hänga på. Och jag har lärt mig att man klarar sig bäst själv. Och jag ser att hon inte längre ler. Hon sa, nu måste jag gå, jag har bråttom, jag ska fara härifrån. Jag sa gott om dig nu, hon sa gott om dig själv, hoppas att vi ses igen. Hon kramar mig och säger hej och går. Och hon ler. Hon ler. Hon försvinner.